samlade ut mot som ligger ön vid floden som mynnar ut vid. Så då kan man ju kolla. Var det 3M? Nu har du dåligt nät igen. Hör ni mig nu? Ja. Ja. Yes. Vi går först ut mot waypoint 1. Men när vi är ihopsamlade allihopa så kommer jag gå ut mot waypoint 2. Och waypoint 2 ligger på den här lilla ön som ligger vid Poti. Som är vid floden där. Så att det är ju sista chansen att kolla att ens navigationssystem är med på banan. Det ligger inte, det är triangelön alltså. Den som splittar floden. Precis. Så ligger inte er waypoint 2 på mitt på den ön så är det något vajsing med ert navigationssystem. Sen går vi ner på låg höjd under 100 meter ungefär någonstans. Jag vet att det kanske inte är låg höjd, men säg att vi ligger runt en 50-60 i alla fall. Och så tutar det iväg till waypoint 3. Så, som sagt, vi och så waypoint 4 så uppdatera målet och sen skjut när man är i räckvidd. Och så är det raka vägen till waypoint 5 som är final in och landa. Ska vi släppa enkelskott eller skjuta dem i serie? Det spelar ingen, alltså jag tänker skjuta mina dubbel i serie. Okay. Men däremot enkel, alltså nu bryter alltså, igen. Fäll inte i grupp utan fäll i det andra läget, det är mot en måltavla. Ja, just det. Åt grupp så missar man. Då kommer de vilja ha en grupp och så hittar de ingen grupp och så alltihopa. Och med det menas att ni får liksom fälla vapnen i grupp, men själva brytaren i cockpit ska vara inställd på det som inte är grupp. Ja, jag tror enkel. Det är simpel, singel eller någonting. Du har ju två brytare. Serie och impuls, där kan man köra serie om man vill för att fälla dem. Man har du den här gruppenkel eller valbar. Den brytaren, den ska vara på. Jag anpausar. Yes. Så jag flyger tvåa på ettan alltså. Och Vision, du leder andra roten då. Uppfattat. Det är ett förslag till ettan, bestämmer om vi gör på det viset. Jo, men det är väl naturligt. Den som är trea är ledare för rote två. Jag flyttar mina sidewinders bara sen på börja startup. Jag måste bråka lite med min track IR. Jag vet vad du menar. Har vi radarvarning redan nu? Ja, jag fick något förut också. Nu försvann det. Varsågod om det då. Så mörk.
Yes, 4 klart. Just det, ska vi sätta... Är det lönt att sätta en målpunkt eller? Ja, det måste du, för att du måste kunna flytta den sen mot... Okej. Okay. Att den ligger över radarekonen. Var det 4 då eller? 5. 5 var det, okej. Okay. Om du inte gör om den till målpunkt och sen flyttar på den, då flyttar du hela din... ditt... Så. Uppfattat. Ja, jag satt den som mål nu. 30 meter sumos, du får se till att fylla på lussekatter tills dess att vi kommer tillbaka. Jag skiter i att det är november och att vi befinner oss i främmande land. Lussekatterna ska vara på bordet när vi landar. Bekräfta att ni har valt enkel i alternativet grupp-enkel på robot 4 målval. 2 bekräftar. 3. 4. Bekräfta att ni har valt attack under vapenväljare. 2. 3. Fyra. Är det inte. Glömde trycka ner knappen då. Hur var det nu? Fanns det något flodljus till instrumentpanelen? Jag har ju bara... Visst var det inte det som fanns? Så. Jo, inte till själva alltså, panelen. Till du har på sidan. Du har sidorna har du. Okej, ja. Nej, men då har jag så ljust som det går. Ja, men det är för du. Annars har du left alt L för lampa på muspekan. Ja, just det. Alla klara att starta. 4. 2 klar för taxa, last, 2 robotar, 2 sjömålsrobotar, fältank. Det är då när du är det. Ett antaxar. Fråga, vi kör rotestart va? 2 antaxar. Nej, vi startar väl 4-grupp. Okej. Okay. Hur många sekunder separation vill du ha? 2. I see a bad moon rising. I see trouble on the way. Kom ihåg att ställa starttrim. De är ganska tunga nu med de här. De är rätt tunga robotar. Inte så far. Okej. Okay. Nej, vad var det? 200 kilos sprängbiken. Warhead. De har ju bränsle för att flyga väl... också. Ja, ah, precis. De väger upp typ mer. De väger väl typ 500 kilo styck, men de har ju vingar de med. Just det, det är sant. 2 i position. Slår över till nav. 3 position, slår över till nav. 4. Max mil. Brännare. 3, 2, 1. Släpp över oss. Tvåan roterar. Okej, jag går ner på första zonen. Zonat.
Och jag går ner på full militär. Skulle kunna gå 90, ungefär 90%. Ja, jag har gått ner lite mer. Ja, ja. Jag har visuellt på tvåan. Ettan syns. Ja, ettan har stuckit iväg långt för mig. Okej. Okay. Är det någon som ligger i mitt kölvatten? Det är inte jag. Ja, nu när det bromsat in lite så... Jag behöver gå lite närmare. Otroligt starkt månljus, men det, ja, det lär ju behövas. Nu ser jag tvåan. Eller ettan. Fyra har du med i visuellt. Yes, fyra är sadlad på dig. Jag har tvåan men inte ettan. Har du tvåan så är det gott nog därför att jag har ettan. Jag börjar svänga mot bruten två. Ja, nu har jag ettan. Någon av er har radan på, va? Nej. Det är belyst där, tror jag. Ja, jag får en belysning från klockan ett ungefär. Ja, jag fick en bakifrån också. Men inte... I tvåan! I tvåan jag fick! Jag blev belyst i tvåan! Ja, nummer två shooter, vad händer? Det är våldsam manövrering då. Ja, jag får lite rubber banding på träna. Fattat. Jag ligger under en. Ja, om du kallar en lugn sväng efter ettan för våldsam manövrering, då behöver du och jag prata om vad flygning innebär för dig egentligen. Det är inte direkt en Airbus det här. Jag tycker jag ligger i en rätt lugn sväng och där ligger ju tvåan precis bredvid också. Vi får kolla alltså min video sen. Orden, innan 37 började sina operationer så hade shooter ligger kvar vid ettan varit ord som aldrig har hörts förut. Jag tror bara Iko är nog den enda här som kan uppskatta hur sant det uttalandet faktiskt är. Jag börjar bli imponerad nu. Ja, länge sedan jag fick träna på formationsflygning. Alltså känslan när man blir bländad av månljuset i floden. Reflektioner i floden. Precis som på riktigt. Tvåan kommer släcka ljuset så fort vi ligger in mot brytpunkt 2, bara så ni vet. Ja, det är läckert. Det här var faktiskt läckert. Trean, kan du bekräfta släckta ljus för tvåan? Bekräftar. Jag har fattat. Jag släcker jag med kanske. Nej, Pia-flickan. Bad Moon Rising finns inte kvar i Walkmanen. Jag har i och för sig lagt till en ny låt. Den bryter lite mot tidsandan, men det är den värd för att den är så bra. Men det är ytterligare en instrumental hit, så att säga. Men jag har insett att låt nummer två oftast är den låt som jag anfaller till, så... Då tänkte jag att då ska den låten vara lite mer aggressiv än Great Balls of Fire. Alltså det är fan läbbigt att se en Viggen bredvid sig bara som en skugga. Det är lite... Ja. Ja, det där är en jäkligt tight formation. Famous last words! Ja, släng inte. Jag tror inte vi har glömt bort det tillfället om jag ska vara helt ärlig. Nej, men Iko har skött sig riktigt bra. Är det någon som har skickat in i det? Waffle.
Waffle skulle visa exakt hur nära han kunde flyga. Slutade med att två flygplan blev ett. Och det blev en väldigt kort flygning därefterifrån. Vi var tvungna att ta om hela uppdraget, för att därefter så dök en F-15 upp som inte skulle vara där. Började skjuta på mig och Airfix. Och jag blev nedskjuten det första som hände. Jag korrigerar kursen lite norrut. Jag har fattat. Alltså jag har tappat visuellt på er nu, fasen. Men nu passerar vi ju igen. Bekräftar att navigeringssystemet har en drift på bara någon kilometer som mest. För jag befinner mig rakt över ön nu och den säger ändå att jag har 2 kilometer kvar, så driften är helt inom acceptabla ramar. Ja, min är på växlar precis över till waypoint 3. Samma här. Ja, drift verkar helt okej. Nu, växlar över till 3. Yes, vad är ni för höjd? 340 ligger jag på. Det börjar bli dags att röra sig neråt snart. Ja, jag tänker jag går ner. Ja, jag dyker lite igen. 500 passerar jag där. Sådan, du kan plocka fram popcornen nu. Ska jag slå på belysningen och se om du hittar mig igen, Vision? Jag tror att det är kanske bättre om tvåan gör det. Jag tror ni är längre ner och därför inte vi ser det. Ja, kanske är det. Låg mot havet. Jag planar ut. Shooter har tagit på belysning. Jag har visuellt på... Klockan 12. Ja, klockan 12. Men Airfix bromsade lite för hastigt där, så jag kom lite för snabbt, men... Jag har inte rört gasen. 12 var lite lägre. Jag vet inte vad som hände i sådana fall, men... Jag vet inte vem meter, det är mer. 80 meter, 70 meter, 60 meter. Där planar vi ut på 55 meter. Okej, okay. Jag tror att det är Airfix jag har visuellt. 85 meter, 70, 65, planar ut där, 60. Ja, det är du som ligger precis bakom mig, va, tvåan? Ja, det är det. Ja, man ser ju 2 rökplymer mot månljuset där, så att... Jo. Ja, det är röken man ser. Kom ihåg att lita på instrumenten främst när ni flyger över vatten. Tittar ni rakt fram utanför rutan så kommer ni bara flyga rakt ner i bat förr eller senare. När kan vi slå på radarn? Det gör vi vid 4. Okej. Det är lite högt, 85 meter. Så vid brytpunkt 3 så splittar vi. Ja. Yeah. 80 meter. Nu har jag övergått till att flyga på autopilot med bara 3 med rörelse. Har jag 4 med? Ja, då. Kan börja smyga upp på det här igen. Ja, visst. Ja, jag är väldigt stabil nu. Korrigera svagt vänster. Ja, piraterna har angripit civila fartyg redan. Det ska vi sätta P för. Det är ju så tajt. Oh man, det här är... Print screen. Jag kan smäka lite frålätta lite. Ettan, vad har du för fart bara? Tillräcklig. Det där hjälpte inte. Så vi är nog ett radar ekor. 850 km i timmen. Då ligger jag ändå rätt okej på den punkten.
Jag ökar lite fart, 850 ska jag försöka komma. Ja, cirkus. Höjd 60 meter. Höjd 60. Höjd 65, men det funkar det. Är det någon som har någon aning om varför bunken kan tänkas vara ett fult ord och i sådana fall i vilket språk? Frågar åt en vän. Höjd med 10-13,3 för övrigt. 10-13. Strömmar på det. Så har du QFI? Ja. 10-13. Jag är glad över månljuset, för det är verkligen det enda jag ser över havsytan just nu. Allt som inte belyses av månljuset ser jag inte. Korrigera det svagt vänster. Till vänster om Airfix så att jag inte hamnar i jetströmmen. Framförallt vill jag inte att mina robotar hamnar i en jetström, för det vore tråkigt. Dubbelkollar, vapenväljare, attack och jag ska se, grupp är inte vald, enkel val. Så nu är datorlampan släckt här också, så nu jag sitter i komplett mörker och flyger jävligt stämningsfullt, kan jag bara säga. Korrigera vänster. Tio mil, oj, det här var en lång sträcka. Ja, det var det sannoliken. Men fördelen... Ja, det fördelen, tror jag är säkra där ute. Fördelen är ju att det är inte särskilt troligt att våra motståndare förväntar sig ett låghöjdsanfall över det avståndet, eller? Ja, 95. Procent bränsle, så att jag har gott om bränsle. Jag ligger på samma mängd. Samma. Yes, 494. Det är liksom behagligt och rofyllt. Besked från underrättelsetjänsten. Radarhorisonten mot en Nunchucka på er flyghöjd är cirka 3,2 mil. Ja, det är nog ganska lagom för waypoint 4 är ungefär 3 mil från målet. Kul för fienden. De kommer att se någonting på sin radarskärm och sen så kommer de att se 8 saker till på sin radarskärm. Eller vänster igen. Alltså jag vet att Ico och Vision finns där bakom. Jag ser er verkligen inte. Nej, jag ser inte er. Ni är vid sidan av oss, det är därför. Mm-hmm. Ja, titta där. Vi flyger jämsides. Okej. Det är ju i och för sig inte negativt, bör jag ju kanske tillägga.
borde ni se att tända stjärtlampan för er så att ni ser var jag är någonstans. Är ni klockan 3 eller 9 eller? 9. Ah, yes, jag ser den. Som en sjölantärna. Vi håller på att gå förbi, så jag tror jag drar av lite på farten. Det ligger nästan 900. Jag drar ner till... Vad för gas? Drar ner till 90%. Spännande. Kul att få se. Släckte du? Ja, nu släckte du. Jag behöver dra på lite. Jag börjar komma lite för långt bort från Airfix. Men sen jag laddat obetydligt annorlunda än Airfix också för den delen. Det här blir ju lite intressant om vi ligger till höger och mer och vi ska bryta vänster sen. Nej, ni ska bryta höger. Ni ska gå norrut. Så bra. Okej, vad bra. Annars hade det blivit. Det hade varit kul att köra en fetch weave annars. Lura Adam. I mörker, ja. Nej, men det... Alltså, det här är nästan för organiserat för att vara 37:e. Det är mycket som kan gå fel. Ja, jo, precis. Vi har ju en väldigt avancerad gameplan för att vara oss, liksom. Alltså, lite beroende på hur det här går så kanske vi behöver lägga fram förslag om nytt call sign till IK. I sådana fall så kommer Jinxer bli mitt. 30 kilometer. Nej, men Iko och Våfflan är faktiskt två personer jag inte ens försökt föreslå nytt callsign till, bara för att jag respekterar deras flygförmåga hittills i alla fall. Men det är också för att ni sysslar med det så mycket längre än vad jag har. Ja, det är väl 2 år, tror jag, så det är inte längre. Ja, 1,5 för mig. Så. Mm. Det är nästan lite mer, lite under 1,5. Jag har haft det i 2 år drygt, men det tog ungefär 1,5 år att bara samla på sig all peripernalia. Ah, om det är det som är vad vi snackar om, då har jag haft DCS väldigt länge. Det är bara det att jag har haft Black Shark, jag har haft A10C, men jag har fan aldrig rört dem. Jag satte mig A10C en timme när jag köpte det, och sen så var bara, nej, det här lär jag mig någon annan gång, sen hände inte. Sen köpte jag Flaming Cliffs, och Flaming Cliffs spelade jag heller inte, vilket är jättekonstigt. Det var att så här i efterhand så vet jag att hade jag bara vetat att servrar som Homegate at War hade funnits, och att jag där bara kunde hoppa in med en F15, bara jag lärde mig den någorlunda, ja, då tror jag fan med att jag hade startat med DCS mycket tidigare. Jag är lite sugen på att skaffa IL2 igen faktiskt. Den nya. Bodenplatte. Ja, eller IL2 överhuvudtaget. Jag har inte varit med på den nya omgången. Bara Maddox. Alltså, Battle for Stalingrad kan jag rekommendera dig att du plockar upp på en rea någon gång. Flygplan, alltså, det är verkligen en trevlig upplevelse, men jag skulle inte säga att fysiken är... 5 kilometer, där det blir dags. Ja, så cut the chatter to accelerate to attack speed. Ska vi göra det? Ska vi lägga oss på zon 1 eller? Det är ju en. Ja, nu hamnade jag i någons kölvatten igen där. Så, nu går den över till waypoint 4. 4, då går vi till 4. Ja, ska vi se. Bekräfta 4. Oj, nu är de nära oss på vänster sida här. Ja, jag svänger vänster. Jag är på dig. Oj. Jag går upp till vänster om Airfix. Hoppas på att undvika den där infernaliska jetströmmen bara. Ja, när vi är framme på 4:an så naturligtvis så delar vi på oss ytterligare. Ja, det var 500 till 1000 meter. Ja, typ någonting sånt.
mobbar så att man inte, så att robotarna kanske inte väljer samma mål. Alltså, ja, precis. Men nu går jag höger. Fyra går höger. Fattar. Nej, men att jag skulle gå vänster om Airfix gick ju åt helsiken. Trean, vad läser du för höjd nu? Du ser ut att ligga väldigt... 65. Ja, nu är det typ 8 km kvar till waypoint 4, för att man ska hinna ställa om den till tills den är den som gäller, så tror jag att det är dags att gå upp på höjd nu och radar på. Vadå? Fyra. Vilken höjd pratar du om då ungefär? Jag är uppe på 5 meter, vilket är lite högt kanske. Där, kanske. Och så. Ja, nu har vi mål 5. Åh, vad ska jag säga. Jag går mot mål. Ens 4 går mot mål. Jag har ping. Ska vi se vad vi har på. Jag har precis. Jag har 3 mål i sikte på radarn. Anfall. Riktar mot målet, är i räckvidd, skjuter, satan, jag tror jag. Undan manöver, full gas, robotar iväg. Fyran Bruiser times 2. Tvåan Bruiser times 2. Viker av. Viker av. Tack. Ja, jag skjuter. Fällast. Ja. Ser i alla fall 4 Bruisers på väg mot mål. Där 5, 6, 7, 8 Bruisers. Jag har nå... Oj. Ja, det var robotarna. Just det. Ja, det är sikt. Träff på ett fartyg. Oh shit, är det där de redan? Jag har visuellt på målen. Jag är kanske farligt nära. Träff på 2. Och 2 mer på... 2 till på väg igen. Nej! Ja, har de valt någon annan? Kom igen nu. Ah, shit. Nu ska vi se. 4 robotar missade. Satan. Satan, satan. De där då? Han är ju... Luftvärnsrobot på väg. Nej, eller kanske en sjömålsrobot. Nej. Jag går ett steg 3. Vem är det där på väg? Du Vishan, du är precis över över fregatten där. Nej, jag hade dem... Du kanske ska försöka ge dig iväg därifrån. Ja, jo, jag är på väg. Nej, men alltså, jag såg dem. Jag hade dem inom synhåll, men jag är på väg bort nu. I hög fart. Fyran läser 25,5 mil till bytet. Ja, korrekt. Ja, jag tar ner till
för snyggt. Oj, flyga inåt land, då vart det kolsvart igen. Jag tror jag fimpar radarn. Nav. Beräknat 4 km avdrift. Så, var det 500 meter höjd. Alltså ska inte de där gå pitbull, de där robotarna, ganska fort? Ja, de är pitbull så fort du... Ja. Eller ja, det är ju det de i och för sig inte, de tände väl inte direkt. Men alltså men... att de inte, jag förstår inte hur de kunde missa, det var ju liksom, de hade ju kunnat hitta vilket mål som helst. Jo, men de gick nog, alla gick nog mot den norra korvetten där och den sprängdes. Aha. Så robotarna gick mot den norra korvetten och den södra korvetten. Ingen gick mot fregatten i mitten. Nej, okay. Det största målet. Ja, det är bara att skramla RB-15. Ja, men den fanns inte 1986. Nej. Nej, det är svårt. %65 bränsle. Ja, vi överlevde i alla fall. Jag fick ju en fin uppvisning i alla fall. Jag kunde se på spektaklet. Ja, det verkar som vi sänkte 2 fartyg i alla fall. Jag fick ingen träff. Det var Shooter och Airfix. Hur är det med 2 förresten? Det är väldigt tyst från honom. Ja, var det 2? Precis. Hello? Någon som vill kolla i Discord? Nej, Discord ligger kvar i kanalen i alla fall. Men, Shooter died stod det här. Det är bra rollspelat. Riktigt bra rollspelat. Hör ni mig nu då? Nu hör vi. Jo, vad, den förklarar för IK inte hörde min fråga. Saken är den att min trackar dog. Och då drog jag ur USB-kabeln för att försöka fixa den. Och när jag satte i USB-kabeln igen, det här är en bugg som finns, har hänt flera gånger, så jag brukar vara försiktig med att faktiskt inte gör det här. När jag satt i USB-kabeln igen, då tappar jag kontrollen över mitt plan. Då beter det sig som att jag har förlorat varenda roder på flygplanet. Jag vet inte varför det här... Det finns ingen logisk anledning till varför det här sker. Det verkar som att den liksom pollar alla kontroller. Om man rycker ur en kontroller och stoppar in en. Det verkar som att den liksom pollar alla kontroller. För att... Ja, och det hjälper inte att... Det hjälper inte att lägga planet i autopilot heller, utan du kan inte bibehålla kontrollen över planet. Det har jag däremot inte varit med om, men jag kan inte komma ihåg att jag har försökt starta trackaren i luften. Har du provat det? Jag har min i skärmen och det funkar det bra. Jag har min i tangentbordet. Har du provat andra USB-uttag? Du sa att det är just att via tangentbordet som jag inte fuckar med mina kontroller. Jag kan pröva det vid tillfälle, men jag har inte sådär... Alltså, nästan allt ligger på USB-splitter. Det finns en anledning till att jag vill ha en ny dator där jag bygger in jäkligt mycket mer USB-kontakter så att allt ska kunna sitta på baksidan i dedikerad kontakt. Nej, men bra att ni inte hörde mig fullständigt tappa humöret över den där buggen. För jag tyckte allting gick så bra dittills också. Det gjorde det, ja. Och så träffade mina sjömålsrobotar och allt. Ja, vi fick varsitt fartyg, du och jag. Jag fuckade upp totalt. Jag skulle flytta den här målmarkören och så råkade jag sätta den alldeles under planet. Och där, ja. Men jag tyckte ändå att de borde kunna... sniffa upp några mål, för de låg ju ändå i målriktning.
Ja, det spelar ju egentligen ingen roll. Det är bara för att du ska ha nosen på planet. Precis. Du kan ju skjuta dem utan att överhuvudtaget tittat på radar. Ja, visst. Nej, det var något som du sa, att de gick mot fel. Robot 15 eller vi har i DCS där, eller Wikipedia så är det 85. Ja, fast det betyder inte nödvändigtvis att de skickats till den här delen av... Men Robot 15 kom ju före Robot 15F, som är den versionen man hänger på flygplan. Mm. Robot 15F kom väl senare? Robot 15F beställdes i juni 1982. Sen har den ju uppdaterats väldigt mycket, så här Mark 2, Mark 3 och så vidare, men det är ju... Jo. Ja, så hade vi dem så tidigt. Jag tror det var mer mot slutet av... Det i och med uppgraderingen till AJS som vi fick Robot 15. Antagligen var det då de ansågs operativa, men vi kan ju ha haft själva roboten innan dess. Ja, för alltså roboten tog sig fram till Gripen. Och sen skulle det bli Gripen lite försenad, om jag kommer ihåg storyn rätt. Så då fnulade de på hur man skulle få den att funka med Viggen, för den krävde ju... Allt det där kan Detrimentus Humus allting om, så att han sitter väl och fnissar mina försök att förklara Robot 15s historia här, men... Han kan förklara det för oss, men då kommer han behöva döda oss. Ja, jag förstår det. Jag undrar hur nära vi ligger. Jag ska kolla F10-kartan om man ser hur nära vi är. Ja, vi är ganska... Ni är väldigt utspridda. Mm. Nej, det hade varit en sak att bara åka i backen för att jag själv gjorde ett misstag, men att göra det för att kontrollerna helt plötsligt bara... Ja, det är surt. Jag vill nog skicka in en motion om att det inte ska räknas också, av den anledningen. Det är datorstrul, inte tekniskt ett flygplansförlust. Nej, jag köper att vi inte räknar förlusten, så att säga. Alltså sen så får vem som helst säga, men shoot och crasha, visst, säg det. Men i kampanjens canon så tycker jag inte det ska räknas som en flygplansförlust. Säger jag har skickat the three Stooges, som är fyra, som en andra våg. Det här kan ju bli intressant. De har inget så här begrepp om att flyga lågt direkt, så där direkt. De har ju inte det. Jag hoppas att du kommer ihåg att ge dem rätt robotar också. AI är inte speciellt bra med den vanliga. Nej, jag kom på det precis. Jag gjorde några sista justeringar av uppdraget, så bara just jävlar. Alltså MiG-21, vad har de för landningsljus? Minisans som polisen brukar ha på helikoptrar. Visar upp rätt bra. Den enda som får sitta och titta på MiG-29 eller MiG-21 just nu, det är jag. Du ska fokusera på att flyga över vatten. Jag är bara fascinerad över anfallsvinkeln han håller. Ja. Och att de överhuvudtaget överlevde. Ja, den första där, han kör en AUA på 14,1, så känns det. Jag tror jag går på höjd. Det finns ingen anledning att ligga här nere. Jag var rädd för att jag ska krascha på. Får vi se hur det går för den andra fyrgruppen då, om den kommer i närheten.
Sweeforce 2, eller vad jag hette. Fällskap. Test. Test. Det var bara så tyst där ett tag. Jag undrade om batterierna är tätt så att du dött till råga på allt. Vilket påminner om att jag dessutom borde stänga av min track IR-sensor. Det känns inte så lönt att ha den på. Vi får ju ganska bra separation för landning. Är det Airfix som är först då? Ja. Hur långt är han nu från båten? Ja, jag har åkat några miles till. Alltså jag håller koll på fyrgruppen åt dig, så han behöver inte oroa sig. Jag vill ju bara se dem skjuta. Någonting flyger lågt över havet, men i det här ljuset ser det svårt att se vad. Det kan vara någons sjömålsrobot där som gått iväg. Nej, de har inte skjutit den. De är långt. Alltså, om man kör på weapons view så är det någonting som flyger i alla. Jag tänker att det kanske kan vara en sjömålsrobot från någon av fartygen i och för sig. Ja, det är som var min spekulation. Eller luftvärnsrobotar på väg mot fyrgruppen, men det borde jag ha sett. Ja, precis. Det borde du se. Detriment Sumus säger att du kan dra något gammalt över dig för robot F-15F förbandsattes 1990. Jag kan ha överdrivit hans ord. Jag hade rätt. Ni hade fel. Jag läste bara Wikipedia. Är någonting jag har lärt mig från den tiden då jag moddade saker var lite aldrig på Wikipedia. Jag laddade en av mina skinners baserat på Wikipedia. Gjorde ett spaningslansens skin som var blått och grönt. Och halva jävla Lansen-gruppen går in i en diskussion över det hela. Och sen så är jag dum nog att ställa den mest infekterade frågan i Lansens historia. Är det någon här som kan gissa vad den mest infekterade frågan i Lansens historia är för någonting? Baserat på en Facebookgrupp om Lansen. Vilken version var bäst? Nej, den saken brukar folk bara avsluta med att det beror för uppdraget. Så den frågan brukar folk... Nej. Det var... Och håll i er nu, för det här är jättefånigt. Jag ställde följdfrågan. Ja, men nu när jag ändå har er uppmärksamhet. Hade... De första lansen som levererades till Kallinge var ju metallikfärgade. Men de hade ju färg på fenan. Var det grön eller blå? Hela gruppen exploderade i en 100 inlägg lång diskussion som admin var tvungen att ta bort. Olivgrön ska det vara enligt vad jag har läst. Alltså...
jag tror att den boken refererades vid tillfälle. Jag ska se om jag har den här i bokhyllan bara för det. Jag och Petter var väl som snackade om... Var har jag den? Någonstans här borde den ligga. Förresten, kort inbrytning. Såg ni på Twitter bara nu innan vi började flyga svensk flyghistorisk, deras draken som var nymålad? Den var riktigt vacker. Så alltså. Ruskigt snyggt alltså. Ja. Ah, varför är det så hittigt boken? Men det, å andra sidan, min bokhylla just nu är... Mycket ligger inte i bokhyllan. Böckerna ligger liksom där de lästes sist. Fyran ser landningsfältet. Har tätt lamporna. Don't mind me, jag bara... spenderar strömtiden med att leta efter en bok. Det här är intressant. Jag kan inte komma ihåg att jag någonsin har rört den boken jag precis hittade. Så varför har jag... IQ på final. Bara någon sju. Tre går på... Robotar är iväg mot fregatten för övrigt. Inte många dock. Faktum är att de är jäkligt konservativa med sina robotar. Jag tror bara de har fått iväg en eller två. Bekräftar. En enda robot har gått iväg mot fregatten. En enda. Missade roboten. Roboten söker sig mot fregatten och går i vattnet. Fan. Ettan avlossade en robot. Tvåan avlossade ingen robot. Trean avlossade ingen robot. Fyran avlossade ingen robot. Alltså, det där borde vara alternativa Viggenflottiljen. Ja. För jag känner att vi har blivit redeemade här. Det där är flygvapnets nya hackkycklingar. Men vart la jag att flyga i att leva då? Känns ju som att den boken borde ligga här någonstans. Vore för sig väldigt kul om det var en av de böckerna som fortfarande så här 4 år efter att jag var tvungen att packa ner saker i en flyttkartong. Att de fortfarande ligger där, men jag tror inte det. Ja, den brinner i alla fall. Fregatten. Det gör mig gott att höra. Tror vi sätter den under... Skadad. Sänkt skulle jag vilja säga. Alltså bara för att ett fartyg brinner så betyder det inte att det är sänkt. Jag säger inte att det brinner, jag säger att det ligger djupt i vattnet. Det både brinner och ligger väldigt djupt i vattnet. Kommer det traffic runaway vacate? Jag får gräva fram den sen. Någonstans ligger den i alla fall. Jag har Vision där. Har Airfix har landat. Då är det bara Vision kvar då. Ja, jag har lite... Landa nu på rätt flygfält. Typiskt mig så har jag tappat lite orientering här. Min L-mål, eller L, ja L-mål, den vart helt konstig, jag vet inte fan. Här var den. Den låg i min andra bokhylla. Ja,
jag vet inte fan. Du verkar vara rätt härad. Lite norr, långt norrut kanske. Du har den, din, du har den precis fram din klockan 2. Ja, jo. Jag vill komma från 7. Men jag har prövat banan. Ja, där har banan i sikte. Men jag måste ut så här kort till norr. Jag tror att det är den där. Jo, men visst flyger jag över er nu, va? Jajamän. Ja, men då är den här banan. Du ser våra taxiljus på plattan här. Det gör jag. Jag gör det i alla fall. Jag gör det. Jo, det är sant. Ja, men då går jag på runt här, ska jag säga. Dra ner lite grann. Alltså, vad jag hade fått upp fart. Boken är så gammal så AJS-versionen av Viggen finns inte ens med. Nej, den är ju från 70-talet. Inte AJS. Jag menar boken. Ja, boken är ju från 77. Ja, AJS är ju 90-talsprodukt typ. Jag tror alla har. Men fördelen med att flyga i ett leva är ju att den har så fantastiskt vackra bilder på gamla flygplan som du inte ser längre liksom. Bilder på B18 och B3 och allt det där. Bra. Och sen så har vi idealstridsflygaren här. Mission på final. Oj, vad det bläddras. Japp, jag vet. Jag bläddrar fram någonting som... Ja, jag kommer antagligen att behöva kapa ner videon sen inser jag, därför att jag kan... Att ladda upp en halvtimme där jag inte ens flyger på YouTube känns lite... Du får lägga in lite så här klipp på när vi flyger och när vi landar och när vi jublar och vi står 3 stycken och dricker champagne i baren och sånt där och du får inte vara med för du kraschade ett flygplan. Vi har redan enats om att det inte räknas i officiell flottilj kanon. Jag har redan skrivit minus en Viggen här på mina anteckningar. Mission på final nu. Jag har tweetat min hämnd till dig nu. Sjutton är det någonstans, Vision? Han är på väg in. Ja, men jag ser honom inte över träden någonstans. Ja, det ser jag. Nu kommer han in. Behöver vi skicka dig till flygläkaren, Airfix? Jag tittade på fel del av himlen. Jäkla fart. Jag vill hitta en taxibana också. Ja, men den är ju där borta någonstans.
Ja, jag har till och med backade för jag tror jag har kört förbi den med növen. Jag missar den i alla fall. Nej, här tror jag den är. Nej, jävlar. Så. Typ 30% bränsle kvar. Ja, men det är lagom. Nej, det är ju inte illa i alla fall. Ja, det är över 40. Ja, 36 läser jag. Kom igen. Åh, nu blir bullar. Gå kaffe. Ja, ja, kommer man hem med ett helt flygplan, då får man bullar. Skämt lite på er, jag åt grifflar innan jag flög. Man ska inte flyga på bullfylld mage, då ser du hur det kan gå. Man får bara påta om man acer parkeringen också. Ja, det finns gott om plats mellan ettan och fyran här. Två hela flygplansbredder faktiskt. Ja då, jag har inte snott tvåan och treans plats. Alltså, är det Sildovierna här? Har de något party här bakom med helikopter och BTR och brandbil och allting? Och 43. Nej, jag står. Har du för nummer, Erik? 33. Nej. 43 är Erik. 43. Ja, just det, 43. Jag vet inte fast mitt. Nej. Var... Jag gled ut i gräset. Jag såg jag skulle ta ut svängen. Jag såg inte skillnaden på. Åh, oh, nej. Nej, bara dra på gasen här då. Man tror att det går. Ja, har... Nej. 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 Fan. Där gick noshjulet ut i gräset. Ja, oh, nej, det är kört. Oh, ja, men jag är här i alla fall. Du kan inte backa heller. Ska testa. Ja, nu tror jag att det är... Lursator, full kraft! Sådär. Too much. Nu kan du gasa ut. Vilken piruett! Kom igen nu då. Jävligt. Sådär. Sådär, ja, tack för det. Jag säger inget, så har jag ingenting sagt. Ja, nu kommer ju helt... Jag får köra runt er. Eller kanske kan... Försök att inte kugga in i Airfix nu bara. Jag säger, de ska ju ha mer rampbelysning alltså. Det är inte rampbelysningen det är fel på. Ja, nej, men det är... Ja, han kom det. In från ett annat håll. Från ett annat håll kom han in. Ja, där kan du stå. Det kommer ju inte någon tvåa ändå och ställer sig där. Så att... Lite långt fram. Jag tror inte. Nej, jag backar ut igen. Det får duga. Tur att koppla ner för att ta en titt på vad är det? Ja, tack för ljuda. Tack för ikväll, grabbar. Det var bra fluget. Det var bra utdelning. Tack.